väg, som i väg, där Stockholms et. Sen finns det också den tredje raden här, ett öppnare ljud. Så att om standard är i väg, så finns det även i väg, som är liksom en ny utveckling i stockholmska. Sen har vi samma sak med ö-ljudet, att det kan bli mer öppet, alltså drömma, skön. Om det är någon slags standarduttal så har man drömma och skön. Sen ordet dörr, det kanske ni har tänkt på att folk ibland säger dörr. Och det är det som menas med det där lustiga tecknet. R-ljudet som jag nämnde lite förut, att ordet raggare kanske stannar ungefär, eller raggare, då blir det raggare. Någonting i den stilen. Ske-ljudet har vi båda. Det kan, alltså, någon slags som har ansetts vara standard, det är väl ungefär att säga sjuk. Så har vi ett som är längre fram, som ju finns till exempel i många norrländska mål, som helt normalt att säga sjuk. Men säger man sjuk i Stockholm så signalerar det snarare hög status. Och sen så har vi ett, liksom, ett ske-ljud som är ännu längre bak, som också är en sån här ny utveckling, alltså ungefär sjuk. Så det är det som jag har hittat i det här materialet som jag har lyssnat på väldigt noga, som ni förstår. Och sen, nu börjar ni känna igen lite drag här, för det är lite samma drag som fanns i ekensnacket, alltså den här nasala röstklangen som finns kvar idag också. Kanske inte alltid på exakt samma sätt, men liknande. Sen så har jag ju även, jag sa ju att jag fokuserar mest på hur det låter uttalet, men jag tittar ju även på, alltså, ord, fras och uttryck har jag tagit med lite grann. Sen så det som står ordföljd, och så står det en mystisk förkortning, XSV. Ja, det handlar alltså om en så kallad, alltså en rak ordföljd i satser som inleds med icke-subjekt. Det var väl glasklart. ett exempel från en text av Ison och Fille är, alltså deras text lyder så här: men så länge jag ser, jag skriver ner. Standardsvensk omvänd ordföljd skulle låta istället då: så länge jag ser, skriver jag ner. Så det är vad den lilla förkortningen betyder. Okej, då tänkte jag att vi skulle titta på lite exempel från det material som jag har studerat. Här har vi Magnus Uggla, 1978, i en tidning som faktiskt heter Ung och Kär, tror det eller inte. Och här är hans skiva från 1977. Vad ska man ta livet av sig för när man ändå inte får snacket efteråt? Och från den skivan ska vi lyssna på ett klipp från låten Varning på stan. Jag vaknar som vanligt, polinen är kvar och hon ligger bredvid. Jag drar den där på skorsten, går på förstås, men jag med skata bredvid. Det var huvudet kvar som dundrar och far. Och jag pinglar upp järn och tjena hur läget och hur var det ikväll. Och jag fick tag i en bis på mig. Här har jag listat det som jag har tagit ut som Stockholmsdrag här i den här låten. Och det handlar alltså om det här A-ljudet som jag sa, alltså